You're about to witness material never seen before. Hej, Ester här, 25 år, en glad och positiv tjej, spelas av mig, Ida Fredriksson. Hej alla kollegor på Maskrosén, välkomna till dagens APT. Idag ska vi prata om vårt kommande temaarbete som vi ska ha. Och Rune, du är ju erfaren. Skulle du vilja berätta för de andra vad storyline är för något? Men jag har en idé! Jag får höra, Robin. Jag vill göra en låt med eleverna. Man måste dansa och sjunga för att lära sig på många sätt. Och varje gång vi gör det får vi ökat intresse som kan leda till en språkutveckling. Och jag tror att förståelsen är på väg.